talk. Yeah, Reggie. Oh. Jag trodde du måste åt med någon slangklämma eller något. Jag börjar läcka. Sådär ja. Nu ska nog gambisen hålla här tror jag. Det låter bra. Vad händer Kongo? Ja, håll käften. Det är så skitlig på det här. Skit för den där skiten! Det kan jag vara med! Jag la torvor på sidan av den tiden! Ja, lägg något nu. Jag vill bara inte lägga en kort mellan den uppe två. Ja, men du får väl toppa fyra. Nej! Skit i rör för jag är fan i dig. Nej, ta hos dig. Fan, vad sur du blev. Ja! Du får väl ta till torska för fan. Nej! Håll käften nu. Jobba nu. Vad är det som händer här? Har det hänt någonting? Vi åker en buss. En Kutter 9 Scania. Som är deluxeutrustad. Med värmeanläggning och ljudanläggning. Jag tycker det är... Det var inte sagt. Det såg man det här. Ja, den är faktiskt en ljud. Det finns ingen anledning till oro. Vi har haft lite tekniskt fel på bussen här, men Kongo Lasse har lyckats dra loss en sån här liten afrikansk polett ifrån motorn.